Visst, för det kan hända mycket. Ja, och det är bara ett mål. Ja. Och så känslan är efter andra perioden är väl ändå att spel 5 mot 5 så spelade Wings upp sig och kunde skapa lite farliga målchanser. Så det gäller ju för dem, ska de vända på det här så måste de självklart hålla sig ifrån utvisningsbåset och jobba där. Det står 4-1. Ja, ställde man undan väldigt behagligt. Jag vet inte, det kom ju in i zon väldigt lätt och etablerade spel, men jag räknade till ett skott, kanske. Ja, brytning, men jag kan inte gå in i zon därför där låg en kompis, nämligen Öhman. Och Öhman hann inte ur zonen. Sarhus tacklar, pucken hos Kalle Weng. Snurrar runt, gör William Ehrenroth. Uppa Valfridsson i mittzon i alla fall. Och så är det två mot en läge. Titta här nu då. Och så målvakten är där och håller i pucken. Försöker lägga den första krysset. Nygren nyper det med axeln och nacken. Man kan säga. Bra gjort. Och få koll på pucken också. Ja. Inte tappa den. Uppspel av Lindberg. Starhus får inte med sig pucken dit han hade hoppats. Lapix inne nu igen och gör ett byte, nummer 81 i Wings. Starhus forecheckar. Pucken tas loss av Valfridsson på ett bra sätt. Kalle Weng då, uppspelet. Ganska dåligt uppspel. Ja, bra läst av Blomqvist. Weng får göra det bättre nu. Ta hjälp av Valfridsson den här gången och då går pucken in i zon så småningom, men ingen... Aha, han var inte på den. Nej, jag tyckte att han fick en touch på den där pucken i Visbykillen, men det var det inte. Det blev en icing, jag trodde att Kasper Andersson... Formation då. Det är väldigt vanligt att man gör byte till det när man spelar 5 mot 3. Jag förespråkar snarare att man fortsätter med spela på med ett... Vad blir det? 1-3-1 formation då med skyttar i ytterkant så att säga. Det föredrar jag. Grattis säger vi till Visby Roma som klarade av det där. Nu är de betydligt närmare de där tre poängen. Och där blir det en tackling i ryggen, men den får passera och så kommer Kapor in i zon. Jag kan tänka mig också att anledningen till att det blev lite halvknackigt spel är ju att spelarna har fått slita hårt med bara 15 spelare, 16. De har ju Lapix som extra spelare. Ja, det är... Och den formationen som var inne är ju den som har fått spela ja, mest. Men precis. Titta. Kasper Andersson utmanade Sammy Andersson i teckningen. Lindberg. Kalle Weng via sargen ner. Kasper Andersson där i kamp med Visby. Kille som får med sig pucken Kasper. Ner i hörnet till Ehrenroth. Så vet inte Kapo riktigt vad pucken var. Alldeles svårt att se den. Det har varit mycket spel i Wings-zon. Det här trycket fortsätter. Ja, de ligger på Visby för att stänga matchen. Och Wings har problem att ta sig ur zon, precis som du sa. Kapor spelar rätt på klubblad och Kasper Andersson som kan passa på att byta när han ändå är vid sitt båsdörr. Anton Johansson, andra målet i matchen, hans femte för säsong. Det är bra gjort. Ja, absolut, absolut. Prestationen är superbra och... Just det att han bryter in, att han inte åker bakom målet. Han tar den obekväma vägen så att säga. Helt rätt och självklart ska han ju belönas med ett mål när han gör något sånt fint. Har Wings tagit time out? Och det är ju, vad brukar man säga, goda råd är dyra ja, så här dags. Precis, nu är alla goda råd dyra. Ja. Nej men det känns inte riktigt sant, kanske som att Wings kommer upp i nivå. Han bara... avgörande mål. Ja,
absolut inte avgjort den här serien bara för den här matchen är förlorad för Vingst. Det ska vi ju säga. Och Visby är ju inte klara för något alls. Ettan spelar även om de vinner. Mycket matcher kvar. Mycket matcher kvar och varje match sex blir matcher viktigare kvar. Och viktigare. Ja, exakt. Det är sex poängsmatcher nästan varje match nu. Kasper Andersson mot Isak Salkvist. Se om det blir någon förändring efter den här timeouten. Om man förändrar någonting i laget. Det är svårt att gå ner på 2-5, va? Ja, alltså har du spelat på 3-5 och tömt krafttankarna så pass mycket så blir det, då är det nog inte värt att testa gå ner på 2 ens en gång. Utan det är sista minuterna möjligen. Ja, möjligen, precis. Ja. Men man har redan spelat så pass mycket ändå. Det här är ett nytt skott och ny möjlighet för Visby, men då går Salkvist med pucken. Upp dit till Jesper Andersson som är slitt utvisningen för Vings i match. Ett tillfälle har blivit mål. Här kommer ett skott av Lehtimäki och den studsar ända ner hit till Erik Palm. Lehtimäki. Om man in extra spelaren Adam Eriksson igen. Ja då, han är med. Lindberg. Nej, Palm. Jag ska lära mig det så småningom. Heikkinen. Palm. Skott, styrning utanför av Adam Eriksson. En och 10 nu kvar på utvisningstiden. 12.48 står matchklockan på. Mille Heikkinen spelar lite galet. Lehtimäki får inte heller med sig pucken. Bra styrt av Linander i Wings. Kalle Weng tar pucken. Behöver ju inte anfalla med en större frenesi. 3-1 är ganska säkra siffror. Kalle Weng kommer långt. Kommer Winberg in då? Man bytt lite spelare i Visby. Svårt, men han får ner med pucken. Kasper Andersson ner i kortet. Planket där. Där är bland annat Kajla, nummer 21. Han går in framför mål. Vill ha en passning men får den inte i första skedet i alla fall. Winberg. Weng. Andersson, Weng. Winberg. Weng skjuter där och så studsar pucken och sen slås den undan av Linander. Men lätt förbi men jagas å andra sidan och får inte iväg något skott. Bra jobb hem av Heikkinen. Rots. Weng. Heikkinen lugnar ner. Som sagt, de kan spela på klockan nu. Har 4 minuter till att försvara sig så är det 3 poäng hemma. Höll han på att göra mittbena på Marcus Nygren. Uppspel till Salkvist. Pucken bakom Sarus men han fiskar med en rot, spelar bakåt och missar Ola Andersson men han är långt ute på kanten, en mot en situation. Bra hemjobb av Visby. Mm. Snabbt hem och reder ut det där. Det syns så väl nu att det börjar bli jobbigt i benen hos Vingsgrabbarna. Ja men verkligen, det är supertydligt. En sån som Ödman Hassan Nikolic som är så vindsnabb annars. Ja, men visst, jag tänkte säga Isak Salkvist har känns också som att han inte riktigt har fått ut det han är bra på. Vilket självklart är speeden som är hans största vapen. Med tunga ben är det trögt att spela. Klockren vinst i teckningen. Skottet kommer från Palm, ner till Lehtimäki, bak till Lindberg. Rods försöker lyfta ut pucken, lyckas med det, stoppar i alla fall anfallsförsöket, men Heikkinen kommer tillbaka. Heikkinen här, Lehtimäki framför mål. Bort Lindberg. Och snart bara 2 minuter att vinka på. Jesper Andersson